lägga sig i vad andra människor bär i sitt hjärta. Vem en annan människa väljer eller vill älska. Och så länge som det är så att det finns människor, politiska partier och stater som inte har förstått att den yttersta av mänskliga friheter att få älska den man vill, den ska man inte lägga sig i. Det är upp till var och en. Så länge det finns där så måste vi fortsätta att gå i våran Pride och i alla andra Pride-tåg. Och därför vill jag verkligen uppmana alla er, och jag vet att ni redan vet det, att nu samlas vi i tåget bakom här vid Stadshotellet för att än en gång manifestera kärleken. Tack för att ni är här. Tack för att ni ställer upp för det enda rätta. Nu kör vi! Thank you.
Thank you.
Come on.